Receptionen, du pratar med Anna. Hej, du har checkat in här för en halvtimme sedan och jag upptäckte att lakanen, de är inte rena. Oj, vilket rumsnummer har du? 234. Det är väldigt mycket smulor här. Rummet är icheckat för städning idag. Men jag ser till att någon kommer och byter dina lakan. Jag vill hellre bli uppgraderad. Jag förstår. Tyvärr är vi helt fullbokade idag. Väggarna? De har inte rätt färg. Det ser inte alls ut som på bilden jag bokar. De är liksom blågrå. De ska vara mera blågröna. Ja, alltså våra olika rumstyper har samma standard. Men de kan vara olika inredda. Vilken jävla fitta du är. Ursäkta? Vad vill du bli när du blir stor? För jag menar, du ska väl inte jobba i reception resten av ditt liv? Jag vet inte det ännu. Jag funderar väl på det, men... Fundera inte för länge bara. Jag ville bli dansare. Eller veterinär. Ett tag ville jag bli präst. Jag tror inte ens på Gud. Men de har så sköna arbetskläder. Och så lyssnar folk på dem. Men det är för sent för mig nu. Okej. Vill du att vi kommer upp och byter dina lakan? Varför gör du så här mot dig själv, Anna? Varför tar inte du det tillfället i akt och bättrar på din karma? Gör en god gärning. Prova. Det känns bra. Alltså, jag gör bara mitt jobb. Fattar du inte? Jag är döende. Oj. Ja, oj. Så kan det gå, förstår du. Om man bara går omkring och funderar och bara gör sitt jobb. Livserfarenhet. Det har jag inte fått så mycket av ännu, märker jag. Sug i dig lite sånt nu då. Så har du någonting att berätta om för dina kompisar sen. Kan du berätta om den galna kvinnan som hade som sin sista önskan att få bli uppgraderad, men du ljög och sa att ni var fullbokade. Karma! Min mamma dog i cancer. Det tror jag inte på. Va? Då har du haft mera personlighet. Då hon är en svit. Hon dog på sjukhus. Jag beklagar. Äter du? Nej. Jo, det gör du. Jag hör ju att du äter. Då kanske det är du själv som har smulat i sängen. Min karma är ändå redan förstörd. Jag förstår att du är i en jobbig situation. Jag ska se vad jag kan göra. Om du kommer ner så kan vi titta på det.